Sweden Rock, är ni med? Underbart! Välkomna till en... Ja, mina affär, har du sett? Välkomna till sista dagen... Oj, oj, oj. Välkomna till den sista dagen som vi inleder med att hylla vårt älskade land och alla människor som bor här, eller hur? Det ska vi göra, tycker du inte det? Yes. Och nu ska Mattias och Melke säga några välvalda ord innan det är dags för Mustasch att ta över med motorcyklar och grejer. Kom igen! Sweden Rock! Är ni med? Det är en stor ära att få fira den här speciella dagen tillsammans med er. För tillsammans är vi starka! Systrar och bröder, radiolyssnare, hårdrockare i alla färger och former. Det spelar ingen roll vem man är, så länge nitarna sitter runt hjärtat. Och den som kommer leda det här nationaldagsfirandet är en mycket säregen och oefterhärmelig person. Hårdrockare! En stor applåd för the one and only Ralf Gyllenhammar och hans mustasch! Yeah.